Uppgift nummer 6. Figuren visar en rektangulär inhägnad med ett 72 meter lång stängsel. Okej. Bestäm y som funktion av x. Så har vi arean där. Y är lika med basen gånger höjden. Så x multiplicerar med 72 subtraherar med 2x. Eller 72x subtraherar med 2x och upphöjt till 2. Det var y. Och så skriver jag kvadratmeter. B. Angefunktionens definitionsmängd. Definitionsmängd handlar om x-värde. Det måste vara större än 0. Därför om det är 0 så är det bara linje. Så när x är 0. Så det, då har vi 72 här. Så har vi bara där då. Om man ser så. Och det måste vara mindre än 72. Så tar vi 2x är lika med 0. Så har vi 2x är lika med 72. Så x är lika med 36. Mindre än 36. Om jag har gått för fort så har vi dividerat jag det med 2. Varför kan jag inte ha mer än 36 eller exakt 36? Därför om jag har exakt 36, det här också blir 0. Så det betyder att den är bara linje. Det är bara stor linje så. Det finns inget område om man ser så. Okej. C. För vilket x-värde är inhägnadens area så stor som möjligt? Så vi ska titta. Så har vi y' är lika med 72. Så tar vi 4x. Så 4x. Negativ 4x. Addera med 72 är lika med 0. Det går bra också att skriva som det är. 72 så tar vi 4x är lika med 0. Så har vi 4x är lika med 72. Hoppas att ni vet det. Att jag adderar med 4x. 4x där. Dividera med 4. Så har vi x är lika med 1 och sen 32, 18. Okej. Okay. 18 är det x. Ska vi titta om det är högsta då. Så har vi y bis är lika med negativ 4. Negativ 4 är mindre än 0. Betyder att vi är från stor till högst. Då har vi maximi. Så för vilket x-värde är inhägnadens area. Kan ni inte se den så ser ni här. Kan ni göra här. X och sen y prim. X y prim då har vi 18 där. Så tar ni 10 till exempel. Det här är 0. 10 till exempel. Så om vi tittar på y prim där. Så har vi 72 minus 40. Så det är plus. Så det går upp så. Sen tar vi 20 då. Så har vi 72 minus 80. Det blir minus. Det går så. Så det är därför den här är x-värde som ger högsta, största arean då.